Målskytt Lars Kogersson. Ett viktigt mål för dig och för er att ni till slut fick hål på Mattias Asper och Mjällby. Ja, det var skönt att vi fick den på slutet efter att vi börjar dåligt och matchen öppnar sig lite efterhvert och så får vi pressat in ett mål där. Vad säger du Lars om de situationerna som föranledde? Ni har två bollar inne men blir avblåsta och avvinkade i båda de situationerna. Kort därefter så gör Mjällby 1-0. Var det jobbigt för dig psykologiskt? Ja, det är ju tufft det, men det är bara att fortsätta. Det är säkert så jag inte varför han inte blåser eller att det inte ska vara mål. Så jag bara spelar vidare så. Om vi tittar på situationen som föranledde ditt mål då, det här är ju den situationen när David Wiklander blir avblåst för knuff i straffområdet. Ja, han puffar väl lite i ryggen, kanske ser det ut som man. Ja. Och sedan här den här situationen då när det är offside avvinkning, men vi ska väl titta på det målet som du får göra. Ta oss gärna igenom det. Ja, Taylor gör ett kämpejobb på sidan där. Man såg inte allt där, men han gör en jättebra jobb och vinner tillbaka bollen. Och sen är det ett gratis mål i Pommo där som Gunnar brukar vara där och göra dem. Så när inte han är där så må någon andra göra det. Och då får du kliva fram i den rollen. Stort grattis i alla fall till 1-1 målet och fortsatt lycka till i andra halvlek. Tack för det. Lars Krogersson som säger det. Ja.